Hej! I den här videon ska vi prata om vattentäta och stryktåliga telefoner. Innan vi drar igång dock så ska jag poängtera att i Svenska Smartphoneguiden på Surfa.se just nu så har vi faktiskt inte en enda telefon som har en rekommenderad-stämpel och som är både riktigt stryktålig och vattentät. Med det sagt så ska vi prata om några telefoner som är bra och som ändå har vissa av de här egenskaperna. Och vi börjar med den telefonen som har stämpeln “Bäst i test” i Svenska Smartphoneguiden just nu det är Samsung Galaxy S7 Edge. Den här telefonen är helt vattentät. och Det innebär att du kan duscha med den om du skulle vilja. Du kan till och med bada med den i havet om du skulle vilja. Det enda du behöver tänka på är att försöka inte dyka allt för långt ner med den. Den klarar sig till ungefär en en och en halv meters djup och sen så kan du stöta på problem. Den stora nackdelen med Samsung Galaxy S7 Edge är att den har en glasbaksida. Ja, det innebär att telefonen kan gå sönder om du tappar den lättare än en telefon som exempelvis har en aluminiumbaksida, som visserligen skulle kunna få lite skador men som inte går sönder helt om du tappar den. Den här telefonen exempelvis, detta är alltså Samsung Galaxy S7 Edge och detta var testexemplar av den här telefonen, den tappade jag från ungefär en meters höjd i marken och hela baksidan gick sönder och delar av framsidan gick sönder bara för att jag tappade den. Så det är en stor nackdel med den här telefonen. Den är vattentät men den klarar inte av alla fall och inte alla stötar. Om du vill ha en lite mer stryktålig telefon så finns LG V10. Detta är en telefon som har ganska ordentliga metallramar runt sidorna. Ett gummiliknande material på baksidan som dessutom går att ta av ifall det skulle gå sönder eller skadas. Och på framsidan av telefonen finns även ett glas som sägs vara mer stryktåligt än traditionellt för att det är två stycken lager av Corning Gorilla Glass 4, ett glas som ska vara stryktåligt. Och med de här dubbla glasen så sägs telefonen klara fler stötar och fall från högre höjder. Den här telefonen är dock inte vattentät som exempelvis Galaxy S7 Edge, så även om du får viss stryktålighet Så får du ingen vattentäthet överhuvudtaget. Även om LG V10 har en ganska stryktal skärm, är den inte omöjlig att göra sönder. Däremot finns det en modell på den svenska smartphone-marknaden som har en ganska speciell skärm. Jag pratar om Motorola Moto X Force, som har en plastbaserad skärm som är så gott som omöjlig att göra sönder. Det innebär att du kan tappa den från höga höjder utan att behöva oroa dig för att den går sönder. Men, den plastbaserade skärmen är inte så reptålig som de glasbaserade är. Det betyder att om du exempelvis köper Moto X Force, så rekommenderar vi att du köper till ett skärmskydd så att du inte repar din skärm permanent. Utöver det finns det faktiskt inte så många andra modeller som kombinerar vattentäthet, styrktålighet och som faktiskt är riktigt bra. Vi har Sony Xperia X Performance som är helt vattentät och som har ett metallbakstycke, men den telefonen har vi gett ganska låga betyg för att den är dålig på många andra sätt. Vi kan dock se fram emot nya telefoner som är mer stryktåliga och vattentäta. Bland annat så har vi Samsung Galaxy Note 7 som lanseras nu i början av september och som är Samsungs första Note-telefon som är helt vattentät och som dessutom är först på marknaden med det nya Corning Gorilla Glass 5-glaset som sägs vara mer stryktåligt så du kan tappa den telefonen från högre höjder utan att glaset går sönder. Utöver det så har vi hört rykten om att Apple håller på att vattentäta sina iPhones. Så framtiden är inte helt mörk för dig som vill ha en stryktålig och vattentät telefon. I nuläget är det bara dock så att utbudet är inte riktigt så stort som vi hade önskat. Med det sagt har vi åtminstone nu lämnat några av våra favoriter som åtminstone är antingen vattentäta eller lite stryktåliga. Jag hoppas att ni gillar den här videon och glöm inte att prenumerera här på YouTube, följ oss gärna på Facebook och välkommen in till Surfa.se för fler tester, nyheter och tips.